Oh shit, jag är fan ganska hungrig, ja. Ja men shit, ska vi dra till Donken och käka då? Åh, alltså shit, jag är inte så hungrig alls, men kan vi dra och käka ändå? Ja, men då drar vi väl till Donken och käka då? Ja, men Emil, vad ska du käka då? Ta bara en pommes frites, ja. Ja, jag kör fan på en sån jag också. Magnus, vad ska du ha? Ja, alltså shit, jag vet inte. Tror bara inte ska ta så mycket, eller? Shit, jag lär springa och pissa, ja. Ja, hej, vad får du lov att vara? Ja, jag tar en mellan pommes frites, ja. Vill du ha någonting att dricka? Nej! Magnus, fan vad skönt det var! Ja, vad vill du ha då? Ja, jag tar 4 cheese, 3 Big Mac, en Tasty, 3 stora koler och 2 McFurries. Okej. Okay. Ena kexet, står det här och smular? Ja, det gör jag, men nu får du ta och beställa. Jag tar en mellan pommes frites. Jag blev ganska mätt, ja. Ja, oh shit, alltså jag fan fett mätt jag också. Oh shit, jag vart fan ingen mätt, ja. Ja, men du är så jävla tjock du, Magnus.